Då är Martin Kristiansson från Karlstad universitet välkommen hit till Sundsta Älvkullegymnasiet. Tack så mycket. Som en första del av tre delar kring hur vi kan utveckla våra undervisningsstrategier, lite bottnat i kognitionsforskning. Del två kommer vara en kortfilm gjord av oss kollegor här på Sundsta Älvkullegymnasiet. Och del tre är Craig Barton som kommer via länk den 25 september. Och det här är då ett samprojekt mellan Sundsta Älvkullegymnasiet och RUC, Regionalt utvecklingscentrum vid Karlstad universitet. Varsågod Martin. Tack så mycket. Jag ska bara sätta på mig den här micken här. Så ska vi dra igång sen. Jag heter Martin Kristiansson, är från Karlstad universitet. Och som ni ser här nu så är jag samhällskunskapsdidaktiker i botten. Så jag jobbar på lärarutbildningen och utbildar framtida lärare i samhällskunskap. Och jag forskar om samhällskunskap, hur den undervisningen går till och så. I botten så har jag en lärarutbildning i på gymnasienivå i historia och samhällskunskap. Men jag har aldrig jobbat i skolan. Så, utan direkt efter att jag var klar med utbildningen så fick jag ett jobb som en forskningsassistent. Och det betyder att jag fick hjälpa till att samla in data i ett projekt som handlade ganska mycket om skolutveckling och skolledaruppdrag och den biten. Och det medförde så småningom att det blev så mycket data så att man hann inte med och greja med all den här datan. Och då gjorde vi så att då fick jag börja på en forskarutbildning. Och då blev jag utbildad i pedagogik och gjorde ett avhandlingsarbete på just skolutveckling och skolledarskap. Så den bakgrunden har jag. Och sen efter det så var vi ju ganska mycket runt omkring i landet och sådär och åkte omkring väldigt, väldigt mycket så att jag hade ett litet barn och så jag kände att jag ville vara hemma mer. Och då hade jag möjlighet att börja jobba på lärarutbildningen i Karlstad med just samhällskunskap eftersom jag hade den bakgrunden också då. Och på den vägen är det så. Så jag är ju som sagt kan lite pedagogik, jag kan en del skolutveckling och jag kan en del om samhällskunskap. Och då kanske ni funderar, varför ska jag då prata om det här som handlar om kognitionsforskning? För jag är liksom inte kognitionsforskare i botten så att säga då. Men jag har tittat lite grann på det för jag tror att det finns en del som man liksom kan ha användning av när man undervisar som har med kognitionsforskningen att göra. Så. Och jag tror att vi också är inne liksom i en period då många tänker sig liksom att forskningen ska kunna hjälpa oss ganska väl i skolan för att förbättra saker som vi vill bli bättre på. Och så, va? Men den där trenden den tror jag vi får ta liksom lite försiktigt med för att forskningen kan liksom inte lösa alla problem. Däremot så kan man liksom se för att man kan hitta vissa saker som gör liksom att man kan ha användning av det i skolan och så där när man undervisar. Så att det är väl det jag tänkte jag skulle prata om idag då. Det är mest ur ett ämneslärarperspektiv, så kan man säga. Ett motiv till detta då, det är det här med att jag tycker att det sätt på vilket kognitionsforskning som, alltså när de håller på och forskar om detta så är de inte, utgångspunkten är ju inte ämnesundervisningen i skolan utan det handlar liksom om lärande i stort och hur minnet funkar och sådana saker. Men det de kommer fram till har relevans för ämnesundervisningen som jag tycker på ett ganska bra sätt. Så, och jag tycker också liksom att ibland så när man pratar om lärande och de här sakerna i skolan så kan det ofta, kanske inte ofta, men ibland blir liksom någon slags argumentation mot ämnesundervisning. Man säger liksom att vi måste tänka elevaktivt och elever, de har en föreställningsvärld som de bygger upp i utanför skolan som inte är ämnesindelad och sådär. Och därför behöver vi tänka kring undervisningen på ett annat sätt och så. Men kognitionsforskningen kan också lägga argumentation för att det är viktigt med ämnesundervisning. Så det tycker jag är ett intressant perspektiv ur ett ämnesdidaktiskt perspektiv som jag håller på med. Då. Så att det tycker jag är viktigt och ett skäl till liksom att jag gör den här föreläsningen. Då. Men om man tror att de har den här funktionen så tänker jag också att det är viktigt liksom att om man nu ska använda det i skolans vardag så
så är det ju viktigt att vad heter det, den forskningen de kommer fram till att den är ganska stringent och hyfsat liksom underbyggd så. Och det tycker jag också kännetecknar mycket av kognitionsforskningen, att man liksom har verkligen prövat sina hypoteser ganska noggrant. Och på så vis så kan man lita på dem hyfsat väl. Det tycker jag också är en viktig utgångspunkt. Och det man brukar göra då, det är liksom att man tänker sig så här liksom att ja, vi ska försöka förstå oss på vad det här med lärande är för någonting. Och så har vi olika variabler som vi använder för att på ett eller annat sätt liksom, pröva våra hypoteser. Och det sättet på vilket man jobbar kognitionsmässigt då tycker jag är lite intressant i sammanhanget, för att man har ganska kontrollerade upplägg när man jobbar med detta. Och, exempelvis då så ser man till så att det finns andra variabler som kanske har någonting med, vad heter det, det här lärandet att göra. Att man liksom ser till så att man kan kontrollera dem som gör att de variablerna som man verkligen är intresserad av, som ska säga någonting om själva lärandet, vad heter det, går att, vad heter det, underbygga så att säga då. Så det här kontrollerade upplägget tycker jag är en bra grund för att man liksom ska kunna lita på den här typen av kunskap. Man brukar också ha kontrollgrupper. Man har en grupp som man liksom tittar på specifikt, och så har man en kontrollgrupp som man jämför med. Och så har man för- och eftertest. Man jämför innan och efter och ser om det är någon skillnad. Och dessutom så gör man inte bara en gång, utan man upprepar det ofta flera gånger i olika typer av situationer, som gör att man kan lita på resultaten än mer. Och ibland också då, efter ett tag, så gör man någon typ av uppskalning också. Så att man kan se liksom att det sker på olika sätt i olika sammanhang. Lite grann som när man testar de här vaccinerna nu. Man kan inte riktigt lita på det ryska vaccinet än, för att det har liksom inte gjorts i så pass stor skala än. Så den här typen av forskning, den känns hyfsat bra i grunden tycker jag. För att man ska kunna använda den i undervisningen. Delar av den. Och då kan man ju fundera på liksom, utifrån det här sättet att jobba, utifrån det sättet liksom att studera lärandet. Vad är det för någon typ av definition man har kommit fram till? Ja, det ska jag prata om alldeles ganska snart, men jag tänker samtidigt att man får tänka på liksom att när man tar del av den här typen av forskning så får man ändå vara lite försiktig när det gäller liksom hur vi tillämpar det i klassrummen. Så. För att våra klassrum är inte likadana som de miljöerna som man fick fram den här typen av forskning. Våra klassrum är inga labb så att säga, så man får liksom vara lite försiktig med de resultat som man får fram. Och så får man använda dem med förnuft så att säga. Våra klassrum är väldigt variationsrika och variabelrika helt enkelt. Vi har massa olika elever och vi har massa olika typer av innehåll som vi ska undervisa om, och lärare tänker på olika sätt och sådär. Så. Men som sagt, för detta är liksom en bakgrund till varför man skulle kunna tänka sig att man kan använda det med forskning i kognitionstematiken så att säga. Men vad är det då för definition som man har kommit fram till med den här typen av forskning? Jo, om man tittar på det lite mer vardagligt så där och inte använder de här fina begreppen och så som man oftast använder inom själva forskningsdelen, så skulle jag liksom vilja säga liksom att den här definitionen som man kommit fram till och som på något sätt beskriver vad lärande är för någonting och hur det går till, det handlar egentligen om att man genom någon typ av olika situationer skapar bestående och användbara minnen helt enkelt. Kan man säga. Och när man har tittat på detta för att liksom se om det här är någonting som, ska man säga, sker, då använder man olika typer av tester. Ett sånt test är det som man kallar för retention tests. Och då handlar det liksom om att testa och se ifall, vad heter det som man har undervisat om exempelvis, ifall det är någonting som eleverna kommer ihåg helt enkelt. Man tittar liksom på grad av framkallning efter man haft själva undervisningen. Och detta gör man ju i vardagen också. Jag kommer ihåg för länge sedan på mellanstadiet, och min, vad heter det, gamla mellanstadielärare testade våra kunskaper på det här sättet. Vi fick lära oss Sveriges landskap. Och så fick vi boken och så, vad heter det, satt vi i grupper och så började vi nerifrån och upp, och så lärde vi oss att rabbla ända ner från Skåne och ända upp till Lappland. Och så gjorde vi det under nästan en halv dag, så hade vi tävlingar så att vi rabblade om och om, om igen. Och varje gång vi hade tävlingar så kunde hon ju se liksom att ja, graden av framkallningen verkar öka. Så där va.
Sen kanske det inte är så liksom att hon testade jättemycket den här andra biten som är viktig. Det vill säga, liksom, kan man använda den här kunskapen på något sätt? Det gjorde vi inte under den där lektionen. Utan man brukar också titta på det här med grad av överförbarhet. Så. De här landskapskunskaperna som vi lärde oss, kan vi förstå hur, vilket håll vi ska åka om? Om vi ska åka till Skåne exempelvis. Då. Den typen av tester hade vi inte under de här dagarna. Eller dagen. Så. Så att det är de här två delarna som är viktiga för att diskutera liksom, vad är, vad heter det, lärandet för någonting och hur går det till. Sen är det också den här tredje delen, det har med det här med bestående att göra. Man tittar på det över tid. Har det satt sig ordentligt? Grad av beständighet helt enkelt. Och när det gäller just den här testen som min lärare hade för länge sedan, så satte det hos mig åtminstone, kan jag säga. Så. Skåne, Blekinge, Halland, Småland, Öland, Gotland, Östergötland, Västergötland, Bohuslän, Dalsland, Uppland, Södermanland och så vidare. Så att den sitter där, så att säga. Och det är ju spännande att man kan liksom se det på det här sättet och att man faktiskt, när man empiriskt tittar på det, att det funkar på det här sättet också. Så, och för oss som är lärare och för oss som liksom bryr sig om att våra elever lär sig någonting, så ska man nästan kunna tänka sig liksom att det där skulle nästan kunna vara någonting som är en vardagsvision för oss varje gång vi går in i klassrummet helt enkelt. Så. Jag tror att jag tänker så ganska ofta. Liksom. Ungefär så här. Tänk om alla mina elever skulle minnas allt det de lärde sig under alla mina lektioner. Så att de alltid kan handla klokt för din egen och för andras skull i olika sammanhang. Det är ungefär den här, vad heter det, utgångspunkten man kan ha om man har den här typen av definition. Så. Sen vet vi ju liksom att det där kommer ju inte ske i verkligheten, men då är det inte en vision heller. För att en vision är ju någonting som man inte helt och hållet kan uppnå. Men jag tror de flesta av oss tänker ungefär så här när vi går in och ska undervisningen. Vi vill att så många som möjligt lär sig så många bra grejer som möjligt helt enkelt. Så att här har vi den här definitionen som jag tycker ändå är användbar när man tänker kring undervisning helt enkelt. Och nu har jag pratat om den ganska vardagligt. Men om vi tittar på den lite närmare så har man ju jobbat med den här lite mer, vad ska man säga, specifikt utifrån en ganska känd modell. En minnesmodell. Och den ena delen som man har tittat på, det är det som vi kallar för långtidsminnet då. Och det här långtidsminnet, det brukar man dela upp i två delar. Den första delen handlar om att-kunskaper. Och den andra delen handlar om hur-kunskaper. Alltså hur bygger vi upp att-minnen och hur bygger vi upp hur-minnen helt enkelt. Det finare ord för detta är deklarativa minnen och procedurella minnen och så. Och de här hur-minnena, de känner vi ju till. Exempelvis hur man lär sig att simma. Andra däggdjur kan man slänga ner i vattnet och simma av sig själv, men vi måste lära oss att simma. Så. Min flickvän för många år sedan, hon var, jag tror att hon var 4 år, hon var på semester med sin familj och så sa hon, jag kan simma, jag. Så sprang hon till poolen och så hoppade hon ner och sjunk till botten. Så. Och som tur var så var pappa Pelle med och sprang precis bakom, för han hade liksom kunskap om att man kan faktiskt inte simma om man liksom inte har lärt sig, så han hoppade ner och fiskade upp henne. Så att det gick bra till slut. Så. Men den här typen av kunskaper, det är ju någonting som man lär sig genom att man övar, att man minns så småningom. Och ni behöver inte ens tänka på detta nu när ni hoppar ner. Ni tänker inte så här, jag kan simma när ni simmar, utan ni går bara ner och tar lite dopp så att säga. Samma sak är det här med cykla. Tittar man på ungdomarna som cyklar till Sundsta Älvkullen här nu så cyklar de samtidigt som sitter och chattar, eller cyklar och chattar och snapchattar som med sina kompisar och sådana saker. Om man sätter en sån mobil i handen på en som precis har lärt sig cykla så kommer det inte funka. Så att den här typen av minnen bygger man upp över tid. Så minnen som är väldigt relevant för skolan är att lära sig läsa. Det är ingen som sitter där nu och tänker så där. Det där et där, hur ljudar man det och hur sätter man ihop det med n-et där? Vad händer om man får ihop det på ett som har n och m och i och n och e och s? Hur hänger de ihop? Hur ska man ljuda dem? Det ser ju ni direkt. Men det var jäkligt bökigt när man satt där i årskurs 1 och försökte få ihop det där, om ni minns. Så, om ni inte lärde er redan innan. Så att det är hur-minnen, och man har också sett att de här hur-minnena, det är någonting som är väldigt, väldigt mer beständiga än vad att-minnen är. Så.
Man har sett på personer som har demens att de kommer inte ihåg saker och ting som hänt i förrgår eller för några år sedan, men hoppar de i vattnet så kan de simma eller cykla och så vidare. Så. Attminnena då? Jo, då kan man också dela in i två delar. Första delen är de här episodiska minnena. Jag vet inte om Ulrika då, när hon hoppade i den här gången och trodde att hon kunde simma, om hon mindes det, men jag vet att Pelle har minns det åtminstone. Ganska tydligt episodiskt minne, något som man har erfarenhet av. Och de sätter sig oftast de här mer, vad heter det, intressanta minnen, de sätter sig oftast hårdare än vad vardagsminnen gör, så att säga då. Exempelvis en bröllopsdag och sådana här saker. Sen har vi de här semantiska minnena, sådana som man kanske inte varit med om precis själv, men som man kan prata om, som man kan läsa om och som jag exempelvis föreläser om här exempelvis då. Eller sådana minnen som att lära sig Sveriges landskap i skolan. Så. De här minnena som vi över tid liksom bygger upp och så, de är väldigt viktiga för vår vardag helt enkelt. Och det som är fint med långtidsminnet är liksom att när man försöker mäta vad begränsningar går i tid och plats, så ser man liksom nästan inga begränsningar. Man glömmer massa saker och så, men man kan liksom inte säga liksom att nu är det stopp. Så. Och grejen är ju också då liksom att när det finns det här obegränsade utrymmet med olika typer av hur- och att-minnen, så poängen är liksom att man kan framkalla dem, som sagt, och att man kan använda dem i olika situationer. Så. Det sker en ny händelse. Jag skulle, innan vi drog hit idag och hade den här föreläsningen, käka, vad heter det, lite lunch med Elisabeth innan, vad heter det, föreläsningen, som sagt. Och då måste jag aktivera mitt cykelminne exempelvis då. Framkalla det så jag tar mig dit bort till vedugnen och äter den där cesarsalladen. Och när jag framkallar det där minnet, då är det en annan del av minnet som kommer fram. En annan del av minnet som ingår i den här, vad heter det, modellen. Och då brukar man kalla det för ett arbetsminne. Det som man har i långtidsminnet, det framkallar man och så arbetar man med det i olika situationer då. Och det där arbetsminnet är också väldigt, väldigt viktigt. Så, för att när man ska lära sig nya saker, så handlar det inte bara om att vad heter det, ta och utnyttja det som man redan vet, utan det handlar också om att få in ny typ av kunskap, nya typer av minnen, nya typer av saker som man vill förstå. Och det handlar om att koda in de här sakerna. Så på det här sättet så finns det ju relation mellan långtidsminne och arbetsminne liksom som går åt två olika håll, så att säga. Och båda de där sakerna är viktiga. Det här har man ju testat väldigt många gånger på väldigt många olika sätt och sådär, så att man har fått fram att det här är ganska beständiga kunskaper, precis som jag pratade om alldeles nyss då, liksom, så man kan lita på den här typen av beskrivning av hur lärande går till, för att man har empiriskt prövat det många gånger. Och poängen med liksom att ha den här i bakgrunden som lärare, det är ju liksom att man på olika sätt kan använda den för att åtminstone motivera sitt sätt att tänka kring undervisningen. Så arbetsminnet i sin tur brukar man dela in i två delar. Alltså det som man ser och det som man hör. Det är oftast det som vi använder i skolan åtminstone. Mycket av det som jag säger här nu, har ni haft en del, vad heter det, träffa kring detta förut, läst om det förut, så hjälper det er liksom att tänka kring det här genom att ni framkallar redan tidigare minnen av det här. Men det som sägs här, så kanske det uppstår något nytt också. Och då använder ni ert arbetsminne för att ta till er det nya och koda in det genom det som jag säger, men också genom det som ni ser här på skärmen exempelvis då. Och som sagt, så har man det här i bakgrunden, så har man också liksom en liten bild av vad som ligger i bakgrunden för det som är ganska viktigt för oss som lärare. Och det är liksom det där med att försöka skapa fokus i våran undervisning på olika sätt. Att skapa den där braa relationen mellan långtidsminne och arbetsminne, så att man kan ta fram gamla saker som är rimliga när man ska lära sig någonting nytt, men att man också, vad heter det, använder sig av arbetsminnets hör- och se-minne på ett bra sätt för att koda in nya saker, så att säga då.
Och det är väl kanske ett av de stora budskapen tycker jag när det handlar om lärande, när man tar del av den här typen av forskning, liksom fokus. Hur lyckas vi skapa fokus i undervisningen? Så att man fokuserar på det som är viktigt, det vill säga det man vill att de ska lära sig. Vi vill på något sätt skapa en förändring i långtidsminnet som är beständig och som är användbar över tid. Och här utanför så fanns det någon skylt av vissa saker där man kan förbättra villkoren för fokus, exempelvis. Och den där skylten är vissa delar är lite en sanning med modifikation kan man säga. För att man kan säga liksom att det finns vissa saker som hjälper oss att få fokus, men som har en sån här lagomkurva som ni ser här. Det vill säga liksom att om man tittar på den här vänstra delen av den här kurvan, så att om man har för lite av den här saken så är det svårt att hålla fokus och då är det svårt att förändra långtidsminnet. Men ju mer man har av den här saken, desto bättre fokus ger det, desto bättre möjligheter ger det liksom att förändra långtidsminnet till en viss punkt. Sen blir det lite sämre igen. Då får man den här lagomkurvan. En sån variant är ju mat. Är du jättehungrig? Om det är någon som inte har käkat lunch här nu så är det nog större sannolikhet att den personen kommer att ha svårare att hålla fokus än den som har ätit lunch. Så. Men å andra sidan är det någon som proppat i sig 20 kilo makaroner här nu, så kommer ni vara så proppmätta så är det också svårt att hålla fokus. Så den här lagombiten, om man säger så, är viktig. Samma sak, det ser ni inte här nu, men det handlar om vakenhet. Ibland så kan man tycka att det är väldigt intressant det man lyssnar på, det man ser. Man kanske ser en jättespännande film, men det går inte att hålla sig vaken helt enkelt. Så det är också viktigt för att hålla fokus. Och är man trött, då är det svårt. Och så sen om man blir piggare och piggare, då är det lätt. Men sen om man är liksom så där hyperaktiv, då reagerar man ju på varenda liten ljud. Och då är det också svårt att hålla fokus. Sen brukar man prata eller läsa om att sömn är viktigt här. Jag tror till och med att ni har väl någon slags policy att de får inte komma hit för tidigt, studenterna, för att de behöver sova lite. Kanske jag vet inte riktigt om det är så. Och det kan man ju också liksom tänka på, både som skolledare och som lärare. Liksom, man lägger inte provet sist på fredag eftermiddag. Och man kanske liksom, ser till så att man inte har ett grundschema där alla studenter som kommer hit och elever börjar 6:30 på morgonen och sådana saker. Liksom. Men de här grejerna, det är sånt som skolan kan göra lite grejer kring, liksom, men inte allt, utan mycket av det här är ju någonting som man får lägga på ansvar på andra personer som är utanför skolan också. Exempelvis föräldrar. Så. Och när det gäller föräldrar så kan det ju slå lite bakut. Jag läste någonstans, jag kommer inte ihåg vad det här var för person. Men han var forskare, han var sömnforskare. Och han bannade bland annat Thomas Edison för att han hade fixat glödlampan, vilket gör att man kan vara vaken när det är mörkt ute, och det ska man egentligen inte vara. Han bannade han som kom på, eller hon som kom på, eller vem det nu var, det här med klockor och grejer. Det är heller inte bra för den naturliga sömnen. Så. Och så jobbar han med detta, liksom hittar sin egen naturliga sömnrytm, och så utifrån det så börjar han liksom tänka, men nu kan jag jobba för att nu är jag pigg. Och även när det gäller hans barn då, det kanske är anekdotiskt, men då ringde han till skolan och sa, nej, Pelle kan komma inte för någon timme för han är så trött. Han kan ändå inte fokusera nu. Så. Och det vore ju dumt om alla föräldrar ringde och sa sådana här saker. Liksom, vi får ändå anpassa oss till verkligheten på något sätt. Så. Och sen är det här med motion också. Prata med en skolare på en skola som hade dragit ner tiden för samhällskunskap exempelvis. Blev lite sur så där. Vadå? Så då går ni där, men jag ska ha mer idrott liksom, för då tänker de bättre. Nog inte ni tid för matte och svenska, men samhällskunskap drar ni så. Så att det finns lite olika varianter, och det här typen av grejer kan man ju liksom tänka på för att skapa goda möjligheter som villkor för undervisningen. Sen har vi också den här kurvan, merlinjen. Ju mer desto bättre, ungefär som kuckelmuckmedicinen när det gäller, heter han, Karlsson på taket, är liksom mer medicin så blir han friskare och friskare. Det finns den typen av kunskaper också liksom, som man kan tänka på. Och det, en sån där är ju jättekänd, det är med grit liksom. Jävlar anamma och sisu. Så där. Alltså, om man verkligen, vad heter det, tar i liksom, så kommer man kunna lära sig det mesta. Och har man långsiktiga mål så kommer man lära sig det mesta och sådana saker. Grit slår IQ 9 gånger av 10 och sådana saker. Det har ni säkert hört talas om, att det är många som pratar.
Ni ser inte det här bakom den här lilla grejen, men den andra saken handlar ju om dynamiskt mindset också då, att man har en viss inställning till skolan liksom. Att ju mer man lägger ner sig, desto smartare blir man och såna här saker. Ja, vad bra att man ser det där. Det är bara jag som inte ser det och ni som ser det. Jättebra. Ja, så det där är också en sån här bra grej som närmar sig klassrummet mer och mer. Det är en sak liksom att man är mätt och att man är, vad heter det, har hyfsad kondis och så när man går in. En annan sak är liksom att skapa den här inställningen till undervisningen också och det där jävla namn. Och det är inte helt lätt att skapa. Så vissa har visat sig mer det här grittet än vad andra har helt enkelt. Och det är inte alltid så himla lätt att ändra det. Så. Men det är ändå liksom ett sätt som man kan tänka som bäddar för en undervisning som skapar fokus. Och om man då skapar fokus så skapar man den här kopplingen mellan framkallning och kodet på ett bra sätt mellan arbetsminne och långtidsminne som gör liksom att det sätter sig på ett bättre sätt. Men närmast undervisning ännu lite mer så finns det en som heter Willingham. Han är ju kognitionsforskare. Och så har han tänkt efter så här, liksom, det som kognitionsforskning har kommit fram till, vad kan man ha för anledning av det i undervisningen? Han har kommit fram till 9 saker. Resten behöver man inte tänka på när det gäller kognitionsforskning då. Och en sån där väldigt viktig sak som man liksom bäddar in i det här grundbudskapet, liksom, att det gäller att få eleverna att tänka intensivt, mycket och länge på multiplikationstabellen, på Strindbergs röda rummet eller på vad en regering är. Liksom. Det är liksom grundbudskapet. Men hur man kan göra detta utifrån kognitionsforskningens resultat, det är bland annat det där att man tar reda på vad de redan vet. Inte bara för att man ska utgå från dem och låta liksom de här förkunskaperna styra allt, utan har man en hyfsad koll på förkunskaperna så kan man också ha ett bättre koll på hur man ska jobba med det materialet man vill att eleverna ska lära sig helt enkelt. Så förkunskaperna är bra att kika på innan man liksom drar igång med ett moment. Sen brukar jag också berätta det liksom att berättelser är en ganska bra grund för att skapa fokus och hålla fokus. Eftersom vi är inne i det här sättet att tänka många gånger, liksom, den här berättelsestrukturen finns hos oss ända som vi fick läst sagor för oss när vi var små. Det finns en viss plott och sådana här saker som man kan använda. Så historielärare som är bra på att berätta, det är ju jättebra för eleverna att hålla fokus, exempelvis då. Lägger man också in frågor, lite kluriga frågor i de här berättelserna, då är det också någonting som på något sätt gynnar det här fokuset och den här, vad heter det, förändringen i långtidsminnet. Och de där frågorna kan i sin tur generera liksom en bra ingång att skapa övningar så att man verkligen får öva på det som man tänkt att man ska lära sig så att det verkligen sätter sig ordentligt. Så. Djupförståelsen är väl det som man på något sätt försöker eftersträva med det här sättet att jobba helt enkelt. Då. Och ibland så säger man så här liksom att djupförståelsen är jätteviktig, det är det vi ska tänka på hela tiden. Men det som man också sett i kognitionsforskningen, det är liksom att yta ofta föregår djup. Så här, du kanske inte kanske lär dig att tänka matematiskt väldigt, väldigt djupt om du inte först lär dig att verkligen automatisera multiplikationstabellen på ytan. Så. Och en sån där sak som att lära sig att läsa för att sen förstå innebörden av olika begrepp, olika stories, olika plots och så i litteraturen är också viktigt. Så yta och djup jobbar man med båda delarna helt enkelt. Så. Så att huvudfokus på att förstå det här och att anamma det handlar just om fokus då. Och man kan tänka utifrån lagomkurvan, merkurvan och tänka intensivt på ytan och på djupet så att säga. Liksom. Det kan man ha med sig in. Men vad är då kruxet liksom? Jo, kruxet är liksom att det här arbetsminnet är ändå avgörande för hur allt det här kommer funka. Och till skillnad från långtidsminnet så är arbetsminnet väldigt, väldigt begränsat i sitt utrymme. Oavsett hur vaken man är så finns det en begränsning. Oavsett hur mätt man är, oavsett hur bra berättelserna är så finns det en begränsning. Och den begränsningen behöver man ta i beaktande som lärare. Det är ett viktigt budskap. För att om man kommer över den där begränsningen, då funkar inte inkodningen och framkallningen på ett bra sätt. Och då förändras inte långtidsminnet till bestående användbara kunskaper.
Alltså, vi behöver jobba med att undvika överbelastning av arbetsmiljön helt enkelt. Vi behöver jobba med någon slags optimal belastning när vi jobbar i klassrummet, säger den här forskningen. Och som sagt, om vi nu vill skaffa nya bestående och användbara minnen och vi vet att fokus är viktigt, vi vet att man kan tänka ungefär så här kring fokus, men vi vet att det är ett begränsat utrymme i botten. Är man ny på något område så kan man bara hålla en 4-5 saker i tankarna samtidigt, ungefär 20-30 sekunder. Så. Däremot om man vet en hel del om det, då hjälper långtidsminnet till liksom att avlasta arbetsminnet. Så. Genom att framkalla tidigare kunskaper i den situationen. Men ett sätt att jobba med detta, det är liksom att minska den onödiga belastningen så att vi slipper det här missriktade fokuset som man oftast kan få i en undervisningssituation. Den här PowerPointen ser lite tråkig ut så här liksom med bara svarta bokstäver och lite fyrkanter och sådana saker. Jag tänkte liksom att för att det ska bli lite roligare med den här föreläsningen så lägger jag in lite pippifågel här i hörnet så. Så, och så har jag lite ljud här, jag vet inte om det funkar nu, men jag kanske skulle kunna sagt på det där ljudet också. Så att det liksom blir lite fågelkvitter och sådana här saker också. Det skulle bli trevligare så. Jag skulle kunna fortsätta prata. Men det skulle göra att de här se- och hörminnena skulle kunna riktas mot någonting annat. Vilket gör att fokus försvinner. Så, att man fick få bort så mycket onödig belastning som möjligt utan att det ska bli tråkigt så att säga. Det är en sak som man har kommit fram till. Ibland kan det ändå vara så liksom att de här sakerna som man ska lära sig, de är så himla komplicerade och svåra så att det kommer ändå överskrida arbetsminnets förmåga att hantera detta. Det är ett för komplext inneboende undervisnings- och lärandematerial som man har. Och då kan man tänka ungefär så här, som man säkert också väldigt ofta gör av erfarenhet som lärare, liksom att jag kan inte prata om allting jättefort, jättesnabbt och på en och samma gång, utan jag behöver liksom tänka igenom det här materialet och lägga upp det på ett sätt så att det finns möjlighet liksom att skapa förändringar i långtidsminnet. Och det handlar om att sekvensera på ett klokt sätt. Använda en slags lagom mängd kring det som man vill att man ska undervisa om i lagom takt. Och helst att det är hyfsat logiskt sammanhängande. Lite av kruxet med det här är ju liksom att vi har begränsat med tid. Så. Samtidigt som det verkar som att det finns inte... Ska man säga, det finns ingen gräns för vad man faktiskt skulle kunna lära sig i ämnet svenska. Och tittar man på målbeskrivningar så finns det ingen gräns för det heller. Det finns jättemånga som vill att skolan ska göra jättemånga grejer. Jag tror att jag läste för en alldeles nyss, för en liten tag, så att man skulle ha just cykelundervisning i skolan. Det borde man också ha för att barn ska lära sig cykla ordentligt. Det finns ingen gräns för det där. Men poängen är ju liksom då liksom att om man ska undervisa om alla de här grejerna, gränsen är ju arbetsminnet i så fall. Det spelar ingen roll om jag står här och pratar om det här med arbetsminnet och långtidsminnet jättemycket, jättelänge, jättefort. Jag hinner med allting, men ingenting har kodats in. Ni kommer härifrån utan att förändra långtidsminnet någonting. Så det här behöver man också tänka på. Och bakom det här sättet att tänka, det är också vara medveten om att många saker som man undervisar om så är eleverna ganska mycket nybörjare kring det. Ibland kan man till och med vara omedvetet okunnig. Exempelvis som Ulrika, min flickvän, var då för 50 år sedan. När hon 4 år trodde att hon kunde simma. Så. Hon var okunnig och omedveten om sin okunnighet helt enkelt. Sen hoppade hon i vattnet och blev medveten om att hon var okunnig på det här. Så. Och tanken är väl så småningom liksom att hon lär sig att simma. Och då blir hon också medvetet kunnig helt enkelt. Och efter det så kanske hon blir så pass kunnig också så hon kan tänka på en massa andra grejer med som simmar. Hon leker olika typer av tofatt i vattnet eller spelar volleyboll eller vem vet. Vissa saker liksom är hon kunnig på när det gäller simmandet som hon liksom inte ens tänker på längre. Och detta är liksom ett väldigt, ska man säga, grundläggande sätt att se på lärande i det här sammanhanget. Att vi ofta jobba med den här idén om att gå från novis till någon typ av expert så, i undervisningen. Och ibland så tänker vi kanske inte på det för att vi är lite experter själva på det här området. Och glömmer av att en del av våra elever är okunnigt omedvetna om sin okunnighet, om man säger så. Och så drar vi på liksom.
Och så ibland så skapas den här så kallade expert blind spot. Inte av illvilja, utan man tror liksom att de fattar ju detta, för det är asenkelt. Ja, det är asenkelt för att jag har hållit på med detta i 20 år. Därför är det asenkelt. Men det tog en tid att komma dit, så att säga. Så att i det här sammanhanget, för att få tag i den här svårigheten med liksom det här komplexa lärandet, att man behöver sekvensera och sådana saker, så behöver man verkligen medvetet tänka kring hur tar jag mig från den här undervisningen som kan leda elever från ett omedvetet kunnande till ett medvetet okunnighet till medvetet kunnande. Kanske inte är så liksom att vi har tid att skapa de här experterna, för riktiga experter det tar 10-20 år att bli det. Det kan inte eleverna bli på alla ämnen i skolan. Så. Men vi kan åtminstone lära dem att komma fram till en slags medveten kunnighet. Då finns det olika strategier för detta. Första är liksom att fundera över det där komplexa lärandet och hur det ser ut. Och det andra är ungefär som Willingham sa, liksom att ta reda på vad är det de står någonstans. Så. Sen finns det olika strategier för hur vi kan komma hit. En sån strategi, det är först att man liksom jobbar med de mest väsentliga delarna i det man vill att de ska lära sig. Det är en sån här klassisk strategi. De måste kunna delarna först ordentligt. Det är först när de kan delarna som vi sen kan liksom relatera de här delarna till varandra. Så, det blir mycket, mycket lättare att förstå relationen mellan delar. Och när man har gjort det, då kan man gå vidare, så kan man ta de här relationella delarna och sätta in dem i olika sammanhang. Så att det blir bestående, användbara kunskaper. Och detta brukar man kalla sån här part task strategy. När man har mätt detta och sett liksom utfallet av det här, så har man sett att det är så att det ger bättre sån här återframkallning och retention, lite sämre transfer, det vill säga användbarheten utanför det undervisningsmomentet. Är ni med? Så då kan man göra en annan sak istället. Man kan jobba utifrån de här förutsättningarna, men man kan börja med att ändå visa en helhet och få delar som har med den här helheten att göra och få relationer som har med de här delarna att göra, och så redan från början prata om detta, så att man får en förenklad bild av helhet, delar och relationer mellan delar. Och så jobbar man med detta över tid för att sen skapa mer komplexa helheter med fler delar i fler sammanhang, så att säga. Den här strategin kan vi också använda. Och då kallar de det för whole task strategy. Och när man har mätt vad som är det mest väsentliga här, så ser man det omvända. Det blir lite sämre retention, men det blir oftast lite bättre transfer. Så beroende på vad ni har som huvudmål, så kan ni använda olika typer av strategier. Så. Och detta har med optimal belastning att göra. Men det hade ju varit bra om man bara hade haft en elev och kanske typ 20 lärare kring den där eleven, så man verkligen kunde specialisera sig kring elevens förkunskap och vad vi förväntar att de ska lära sig. Nu är det oftast tvärtom, vi är en lärare och vi har en typ 30 elever ofta att jobba med. Och det betyder att de här förkunskaperna som är så viktiga, de är oftast olika. Och hur kan man tänka kring det när det gäller den optimala belastningen? Grundbudskapet är här liksom att beroende av förkunskaper i relation till det man ska lära sig, så behöver man variera strukturen och stödet för dem som ska lära sig. Och de här sakerna har vi också liksom, det sitter ju väldigt grundläggande hos oss som lärare, att det är så här genom våra erfarenheter i undervisningen. Så lite poängen med liksom att prata om det här sammanhanget är att vi får också stöd för det i empirisk forskning på ett bra sätt. Och när den här forskningen diskuterar de här sakerna, så exempelvis så diskuterar man då, vad säger annan forskning hur man lär sig bäst i skolan? Och så kritiserar man lite grann den forskningen. För viss forskning säger ungefär så här. Alltså, eleverna, de behöver vara aktiva när de lär sig saker. Och då måste vi utgå från eleverna och deras föreställningsvärde och deras frågor och sådana här saker. Så då är det väldigt viktigt att de får vara fria att ställa de här frågorna själva. Barna. För att när de får göra det, så kan vi lägga en grund för att de kan upptäcka svar på de här frågorna också själva. Så.
Och när man har lagt den grunden så finns det också en grund för att de lär sig att problemlösa kring de här frågorna, kring det här som de har upptäckt själva. Och på så vis kan man också skapa ny kunskap själva. Det finns ett ord för detta, och det är det man kallar för unguided discovery learning. Och det här var populärt för framförallt på 70-80-talet. Så. Kognitionsforskare säger att det är svårt att belägga att detta alltid gäller. Så. Det kan snarare bli tvärtom, att det förhindrar lärandet. Just för att det ställer alldeles för mycket ansträngning på arbetsminnet. Det överbelastar arbetsminnet för vissa grupper av elever beroende av förkunskaper. Argumentet för detta är ändå liksom en konstruktivistisk kunskapssyn i botten. Liksom, och den ställer de flesta upp på. Så, att man måste vara aktiv för att lära sig saker. Och att det är viktigt att utgå ifrån elevinflytande och delaktighet och sådana saker. Och så. Men av det följer inte per automatik att man behöver lägga upp undervisningen så här. Det är det som är själva pengen. Det som också på något sätt styr åt det här hållet är liksom att det är klart att det är väl bra att de arbetar så här, för det är så här experter jobbar. De som kan sitt område, de jobbar ju så här. Forskare jobbar så här. Experter inom IT jobbar så här. Ni jobbar så här. När ni stöter på undervisningsproblem och så. Ni kan skapa nya lösningar på det. Men ni gör det för att ni har väldigt mycket förkunskaper som ni kan framkalla och använda er av när ni jobbar på det här sättet. Har man inte de förkunskaperna så är det jättesvårt att göra det. För att då blir det så en himla stor ansträngning på arbetsminnet så att man har inte möjlighet att komma framåt. Och man lär sig inte de sakerna. Hur vill eleverna själv lära sig då? Det ska vi titta på. Men först får vi säga liksom vad som är grund, vad heter det, fyndet här liksom, när kognitionsforskare tittar på detta. Det är liksom egentligen det här budskapet. Alltså, ju mindre man vet och kan om någonting, desto mindre relevant är det här unguided discovery learning. Men ju mer man vet och kan om någonting, desto mer relevant blir det. Om man nu funderar på hur elever med olika förkunskaper liksom, vill jobba. Och det är viktigt att vi frågar eleverna hur de vill jobba, för det motiverar ju dem. Jo, då säger man ungefär så här, att de som kan väldigt, väldigt lite och de som vet väldigt, väldigt lite om det här området, de vill ha väldigt, väldigt mycket sån här discovery learning. Och de vill ha väldigt, väldigt lite stöd. De föredrar det framför mycket stöd och mycket fokus. Och när man har sett detta, de har också sett liksom att det är tvärtom för dem som faktiskt kan ganska mycket. De är hellre liksom att nej, jag vill veta vad det är, exakt vad jag ska läsa för någonting. Och du får gärna strukturera upp det så pass mycket som möjligt. Så. Och kruxet med detta, det är ju då liksom att om man hamnar i vet och kan mindre rutan i relation till liksom lite stöd och mycket, vad ska man säga, discovery learning, då har man ju sett liksom att de har med sig sämre kunskaper efter de har haft undervisningen än innan helt enkelt. För de har varit ute och försökt upptäcka saker och ting som har gjort att de har blivit skapat massa missuppfattningar som gör att de faktiskt förstår fenomenet sämre. Medan de här personerna här, de har liksom lagt ner massa saker och tid på saker som de egentligen redan kan. Men de egentligen borde liksom använda sitt arbetsminne för att upptäcka nya saker. Så man får ta det här också med en viss försiktighet. Vad är det eleverna vill och vad är det som är bäst för att förändra deras långtidsminne så att de får beständiga och tydliga kunskaper? Det man liksom ändå kan se som huvudbudskapet här, det är liksom att de kunskaperna man har med sig in, de hjälper en att avlasta arbetsminnet. Har man inte så mycket kunskap om ett område, och då måste man ha mycket stöd för att få in de här kunskaperna. Har man mycket kunskaper, då behöver man kanske mer av det här med upptäckande och sådana saker. Men det beror på helt enkelt.
Så om vi tar detta vidare och tänker oss liksom att vanligt är ju liksom att vi har ett kunskapsobjekt med många delar, många relationer och flera sammanhang som det här är relevant och så tänker man sig att våran grupp den ser lite olika ut. Vissa kan en del om det här, vissa kan mindre om det. Men någonstans i slutändet, om vi håller den här visionen vid liv, så vill vi att alla liksom ska ha bestående minnen av detta så de kan använda i olika situationer oavsett vad de hade för förkunskaper i den här visionen åtminstone så. Och om man tänker på det här sättet som man liksom har fått fram i forskningen då, så skulle man i så fall tänka liksom att ja, alltså grundstrukturen är nog den liksom att ju mer man läser desto mindre kan man liksom, behöver man inte stödja och desto mer kan de upptäcka. Det är liksom grundstrukturen. Men beroende av vilken grupp du har i ett och samma klassrum ofta också då, så tänker man så här liksom att den här som har mindre förkunskaper, det är relativt mycket stöd och relativt lite upptäckande i början. Och så sen så ombyts steg för steg för steg ju mer man lär sig. Medan här är det tvärtom. Egentligen relativt lite stöd och mycket upptäckande redan från början. Så. Och så fortsätter man att förstärka detta allt eftersom. Och det är det här man har då sett när man har ju tittat på detta empiriskt, så kallar man det för the expertise reversal effect. Det vill säga sånt som funkar väldigt bra för sådana som inte kan speciellt mycket, det funkar inte speciellt bra för sådana som kan mycket. Och sådana som kan mycket, det funkar inte så himla bra för de som inte kan. Är ni med? Det blir tvärtom. Om vi tittar på vad kognitionsforskning kan säga om ämnesundervisningen också, så finns det en del intressanta saker. Kognitionsforskning visar nämligen också liksom att det här med att få liksom ett funkande långtidsminne som förändras på ett bra sätt, det är oftast också domänspecifikt, det har med områden att göra. Man kan säga liksom att jag kan ta ett exempel kring krig. Krig är ju en väldigt bra källa för kunskap. Det vet ju liksom. Internet, det är egentligen liksom en slags krigsstrategi i botten. Och datorn finns också liksom en slags bidrag från krig och sådana saker. Så nu ska jag inte säga att krig är bra, men det är liksom en grundfundament för att skapa intressant kunskap. Och en sån här intressant kunskap som har med detta att göra, det är liksom att jag tror att det var under andra världskriget att man funderade på fast vi måste ha strategiska människor här nu som liksom kan hjälpa oss att vinna kriget. Och så funderar man över vilka är de mest strategiska människorna i vårt land? Jo, det är de som är otroligt bra på att spela schack. Så man kan få ihop dem så skulle de kunna sitta liksom i en grupp strateger tillsammans med generaler och sådana saker och hjälpa och förstå liksom hur man ska vinna kriget. Och det låter ju som en rimlig hypotes, inte sant? Så man har testat detta. Spelar ni schack, någon av er? Kan ni grunderna liksom? Ni vet hur pjäserna ska stå i början och sådana här saker. Ni kanske har spelat några partier och sådär. Här är liksom mitt i ett parti, ser ni. Springan står på ett visst ställe där med vitt och så har vi liksom en löpare som står svart där och det bönder som har flyttat på sig och kungen står på ett speciellt ställe och sådär. Om jag tar bort den där, skulle ni kunna berätta för mig hur de stod? Nej, det tror jag en del kanske skulle komma ha lite koll på, men det stod nog sådär och sådär. Så. Och du hade sagt innan att du skulle fråga om det. Ja, precis. Men då avstår jag ju sådana saker som man inte får säga innan, vet du. Ja, precis. Så känns det som. Nu gjorde man sådana här tester på sådana som hade spelat lite schack, amatörer. De visste hur det gick till liksom, och sådana här saker. Så gjorde man också på experter. Och som en första steg tänker man sig liksom, om det är någon skillnad här, så kan vi på goda grunder säga att ja, men de har ju ganska bra potential för att bli strateger för att vinna kriget. Så gjorde man de här testerna och så såg man att experterna de hade en signifikant bättre sån här återframkallning. De kunde säga om det såg ut så här och så här. Det kunde inte amatörerna göra. Bra, tänker man. Det man visade var berömda uppställningar. Detta är tydligen, jag kan inte se det, men det är tydligen en berömd uppställning. Så. Det är nästa steg är väldigt viktigt i den här uppställningen. Jag vet inte om några är roade av liksom titta på schackpartier längst bak i dagstidningar och sådär. Så är det liksom ett schackproblem som ska lösas. Och, så där. Och så får man lösningen nästa dag. Det är en sån variant. Liksom. Och det visade sig liksom att de var mycket, mycket bättre på experterna. Men sen var man lite luriga. Man tog och gjorde samma sak fast man liksom ställde dem lite höllde de buller bara. Pjäserna.
Och så såg man ingen alls signifikant skillnad där. Och det var då man kom på att det här är ju domänspecifikt. Skälet till att de var så himla strategiskt bra på att spela schack, det var att de hade spelat så förbaskat mycket schack. Så de behöver inte titta på alla pjäser där, den pjäsen står där och den pjäsen står där, och så där, utan de ser direkt om det är den typen av parti. De kanske bara tittar på två pjäser, de mest centrala pjäserna här. Och utifrån det så kan de sedan återframkalla hur de andra pjäserna står. Är ni med? Och eftersom den här typen av forskning vill upprepa saker och ting, testa andra miljöer, så har man upprepat detta jättemånga gånger på väldigt många andra domäner. Och ser ungefär samma slutresultat. Expertkunskapen som vi vill att eleverna ska läsa, den är oftast domänspecifik. Vilket är lite synd, för om man tänker på de här 21st century skills, liksom kritiskt tänkande, analysförmåga, alla de här sakerna. Liksom. Det var ju skitbra om man bara kunde undervisa om det, skitsamma vad det är för innehåll. För då skulle man kunna, liksom, då skulle man kunna få en jättebra strateg oavsett när det gäller att vinna krigen. Då. Men kruxet är ju att det är domänspecifikt. Och det, så är det ju vår vardag också. Liksom, får vi fel på bilen, då drar vi till bilmekaniker för att vi tror att de har hyfsat koll på det. Och skälet till att de har det är att de har tittat på hur en motor ser ut väldigt många gånger. De vet hur delarna ser ut, hur de är relaterade till varandra och hur de funkar i olika sammanhang. Så. Om vi får ont i magen, då går vi inte till bilmekaniker, då går vi till läkaren. För den kan ställa en vettig diagnos just för att den har jobbat så pass mycket med de sakerna precis på samma sätt. Läkaren går inte att fråga bilmekanikern om han liksom inte har riktigt koll på vad det är han ser för diagnos, utan han frågar en annan läkare. Samma sak med bilbokokan. Jag springer inte över till nästa ställe, liksom, till lunchstället, och frågar bagan, liksom, ja, kan du hjälpa mig att kolla vad det är för fel på den här kolvuppstöta fjädern är? Liksom. Så. Utan det blir väldigt tydligt på det här sättet. Så den här specifika förmågan, det handlar liksom om en ämnespecifik förmåga, någon slags kunskapsområdesförmåga att analysera just en bilmotor eller magen, att lösa problem kring detta, att lösa problem kan jag tänka strategiskt i de här sakerna och tänka kritiskt och så vidare. Så. Frågan är ifall samma sak gäller för lärare då. Och en som säger att det är så, det är Lee Schulman. Han som har pratat mycket om PCK, och nu har jag talat om det någon gång, Pedagogical Content Knowledge. Så. Han fick i uppdrag tillsammans med några kollegor starta en bra lärarutbildning i Stanford. Och för att man ska kunna starta en bra lärarutbildning så måste man veta vad läraren ska kunna i den här utbildningen. Och då hade man också någon slags idé om att då har vi liksom, då hittar vi standarder för vilken lärare som helst. De ska kunna detta oavsett om man är mattelärare, svenska lärare och så vidare och så vidare. Så. Men då kom man fram till att det gick inte. För att matematikkunskaper och matematikundervisning skiljer sig åt ifrån, vad heter det, exempelvis svenska kunskaper i mångt och mycket. Vilket gör att man behöver ha flera standarder helt enkelt, som är domänspecifika. Så den grundade slutsatsen, den finns också empiriskt när det gäller läraryrket helt enkelt. Så om man tänker på det här med fokus, att det är viktigt. Om man tänker att man måste ha nya beständiga kunskaper, så är de oftast också domänspecifika. Och nu börjar vi närma oss slutet, för nu är det bara 3 minuter kvar. Om man nu tänker igen på det här med definitionen av framgångsrikt lärande i skolan utifrån ett kognitionsforskningsperspektiv, då skulle man kunna tänka sig en viktig aspekt av det. Det har inte allt att göra med skolan. Skolan har ett bredare uppdrag än så här. Men en viktig aspekt är att vi ska försöka lyckas åstadkomma lärande om eleverna lyckas förändra sitt långtidsminne i form av både begrepp och färdigheter inom olika domäner som de kan använda i olika sammanhang för att förstå och handla i världen till gagn för dem själva och sina medmänniskor. Att vi ska försöka hjälpa dem med det där på ett bra sätt. Och att vi ska försöka hålla fokus genom att optimera det här domänspecifika minnesbelastningen helt enkelt. Vi som håller på med ämneslärarkunskaperna då. Och för det behövs ju kunniga ämneslärare inom skolans olika ämnesdomäner. Det betyder inte liksom att man inte kan jobba på programnivå, för att det finns ingen skola, men jag vet en gymnasieskola som heter Skolan i historia och som bara handlar om historieämnet.
eller skolan i matematik som bara handlar om matematik, utan det heter exempelvis samhällsvetenskaplig inriktning, och därför behöver man också jobba över ämnesgränserna. Men det behöver inte motsäga det här med det ämnesspecifika. Så, nu är klockan 20 över, nu är jag färdig. Tack.